194 dagar kvar till valet och jag har begett mig ut i olika förorter för jag ville träffa mödrarna och undra hur de känner när de ser vad som händer runt omkring dem. Och jag har bjudit in Tomas Tobé, rättspolitisk talesperson för Moderaterna, och Ibrahim Baylan som är samordningsminister för Socialdemokraterna i regeringen. Och jag tänkte att ni ska få titta tillsammans med mig och tittarna och sen ska vi prata lite grann framförallt åt vad man gör åt våldet och skjutningarna i förorten. Under mer än ett decennium har jag bjudit in gäster till mitt program Malou efter 10 för att ta del av deras liv och den verklighet som de lever i. Den här gången åkte jag till Hässelby villastad utanför Stockholm för att besöka Helene och hennes son Finesse. De bor i ett område som kallas för Arabdalen. Och det här tillhör en av de platser polisen benämner utsatta områden, det vill säga områden där kriminalitet och våld är vardag. Hej! Hej! Tack så mycket. Ja, du kastar nycklarna. Okej. Okay. Okej, jag kommer. 43 människor dödades med skjutvapen förra året. Offren är framförallt unga män mellan 15 och 29 år. På ett drygt decennium har antalet skjutningar bara ökat med några procent, men antalet dödade med skjutvapen har ökat från 8 till 43. Andelen kvinnliga offer har minskat och det dödliga skjutvåldet har flyttat från hemmet ut på gatan. 2017 skedde 3/4 av skjutningarna på offentlig plats. Trots det är det lika många idag som känner oro över brottsligheten som 2006. Kvinnor känner sig mer otrygga än män, 30% av kvinnorna jämfört med 9% av männen. Dessutom är äldre och svenskar med utländsk bakgrund mer otrygga än andra. Hur man bor påverkar också vår oro för brottslighet. Endast 14% av de som bor i villa känner sig otrygga, men 25% av de som bor i lägenhet. Helena, nu sitter vi i ditt kök. Tack, välkommen Malou. Tack så mycket. Och här har du bott så länge i det här området. Ja. Du har fött 6 barn. Mm. 5 pojkar och en dotter. Mm. Mm. Och du har väldigt många år kämpat som ensamstående mamma. Mm, det har jag gjort. Jag tänkte fråga dig hur du ser på det som händer nu. För att du sa själv att du är rädd. Du vågar inte åka till Tensta, Rinkeby. Och... Mm. Jo, det är Finesse som var lite. Jag kan lämna honom hemma. Och så sätta och titta på tv. Jag går ner och handlar. Jag kommer fort. Och det gör jag. Men idag det vågar man inte. För vem som helst kan gå in i likadant och gå in i regnet. Men på den tiden det var väldigt lugnt. Det var väldigt fint på kvällen. Du kan komma hem på kvällen. Ingenting, inget täcker, ingenting. Och idag så hör vi och ser på tv, läser i tidningarna och radion om dödsskjutningar. Mm. Och det händer hela tiden. Det händer hela tiden. Och vad tänker du? Jag lider med de där mammorna som har förlorat deras barn. Precis som jag förlorade min son. Jag vet hur det är. Hur det känns. Att förlora barn. Att som jag sa förut, jag har jobbat och samlat pengar för att jag ska öppna någonting till mina barn. Och så istället det, jag köper en kista för att grava min barn. Mm. Det är de som ska grava mig istället för att jag gör det. Helena, du kom till, eller rättare sagt, du kommer från skulle jag säga, Kongo. Kongo till Sansa. Du var 16 år bara när du födde ditt första barn. Ja. Och din man jobbade på FN. Mm.
Och så kom ni till Sverige som flyktingar. Som är flyktingar. Och då hade du med dig fyra barn och en i magen. Ja. Och ni såg en framtid här, att det skulle bli ett bra liv här. Ja, på den tiden vi såg framtid, och det var, Sverige var ganska lugnt. Mycket lugnt. Mycket fint. Var fint land att bo i. Och med min man hade bra tankar som jag hade. Det skulle vi ha haft ett bra liv idag. Han ville bli veterinär. Han ville bli, skulle plugga till veterinär. Och sen jag skulle bli sommerska. Ja. För sen efter vi flyttade till Kongo, vi ska öppna ägget. Det var våra tankar. Men när vi kom hit, det blev en annan sak. Det blev inte som det ska. För du har berättat för mig att din man förändrades. Mm. Han slog barnen. Ja. Han misshandlade dig. Mm. Och så småningom så skilde ni er. Ja. Några av dina barn, dina äldre barn, de bodde kvar hos sin pappa i gamla lägenhet. Ja, fyra barn. Ja. För det var fritt och man behövde inte passa tider. Och... Jo. För du var ganska sträng. Det var jag. För jag vill att de ska komma hem i tid. Ja, det var viktigt för dig. Ja, det var viktigt för mig. Vad hände när de ringde på kompisarna på söndagar? Vad sa du då? På söndagar, om jag har, då går jag och öppnar dörr. Och då säger jag nej. Idag är det söndag, imorgon måndag. Och då vi ska sitta på, de ska göra läxa. Och jag ska stränga dem i badkar och klubba dem. Med. Jag tog två klubba dem och sa att i sängen sen. Men du flyttade med Finesse som du födde själv på BB. Ja. Och bodde med honom. Och du tänkte att han skulle bli något annat. Jo, jag tänkte. Och han är ganska smart, Finesse. Även den andra pojken. Han kom in på flygmekanikers linje. Nästa yngst, Pius. Och vi köpte alla grejer. Vi kikade, min svarsson körde honom till Norrköping. Och där han träffade konstiga kompisar. Jag kan inte skylla till kompisar, det är uppe till människa själv. Mm. Och så han missade skolan hela tiden. Han ville inte gå i skolan. Mm. Och sen de sa, det finns en del som vi går vidare. Då får du hopp. De tog ut honom. Men nu är han golvläggare. För att det blev ju så att du kunde inte göra någonting. Du såg att dina barn hamnade med dåliga kompisar och sen i kriminalitet. Mm. När barn blir 18, 17, 16 och 17, du är på jobbet. Och du hinner inte komma hem. Och då är de ute, för de var väldigt duktiga. Paul var väldigt duktig i fotboll. Kom till AIK och René med. Och Pius med, de var jätteduktiga. Men därefter då träffade jag kompisar. Mm. Och det var inte att hemma hos mig att vi hade ingen mat. Jo, men jag hade inga pengar på banken. Men matpengar hade jag varje dag. Bara att de mår bra. Och de hade fina kläder på sig. Jag hade tvättmaskin och doktor. Men jag tvättade varje kväll när jag är hemma. Jag vill inte de ska vara småsigt. Men det när de blev 18, de hittade deras vägen. Och då tog de fel väg, många av dem. Ja, och då jag inte mitt fel. För jag har gjort mitt bästa. Mm. Vad kände du då när du såg att de hamnar i kriminalitet när du har varit så noga med allting? Jag kände mig att jag var väldigt nere. Jag var väldigt, väldigt nere. För att min son som finns inte idag. Jag har varit efter honom. Och jagat honom när han var ju på fel ställe? Ja, när de har placerat honom. Först så började man placera. Jag hamnade i Hasra. Jag har varit i det Hasra. Mm. Jag har varit över alla svenska ställen där bort. Jag har varit. Och jag älskar mina barn i hela mitt liv. Det är det bästa som jag har. Det är mina barn. För 3 år sedan så... blev din son nummer 3, kan man säga, att han var René, mördad. Ja. Och den dag han blev mördad, då jobbade jag där i Östermalm. Och
Jag sa till henne, pappa, jag kallar mina barn pappa och mamma. Jag sa, gubbe, så länge mamma är pigg, jag kommer dra in pengar. Och vi ska öppna någonting så att vi kan ha tillsammans i familjen. Mm. Och han satt och sa till mig, Mekine, vi satt och pratade, han var min bästa kompis. Vi pratade och sa, mamma, förlåt. Att jag gjort så dumma saker mot dig. Mamma, jag älskar dig. Nu har jag lagt allting. Nu ska vi ta hand om dig. Och du börjar bli gammal, säger han till mig. Min son är borta. Jag har aldrig sagt att han är borta. Ibland jag tänker jag att han är i fängelse. Kan jag säga att han är bortlös? Men i november var jag där i kyrkogården. Då säger jag. Han är borta. Han kommer inte tillbaka. Helena, och den här sorgen, jag förstår det så mycket att det är, att den är så tung för dig hela tiden. Du, vi ska också prata om din son Finesse, där din son René, som inte lever längre, sa, du får aldrig hamna i samma kriminalitet som jag. Du ska leva ett annat liv. Och det har han burit med sig hela tiden. Fast det är svårt att släppa taget. Vi var ju barnen, mitten utav staden. Oskyldiga små, vi levde för dagen. Här är det på natten, minns alla jagen vi fick. Men allt det där var det värt. Det är bara att kolla nu vart man är på väg. Jag lovar och svär, så länge jag lever kommer allt att bära på det här. Finesse, som är yngsta sonen och en rapartist. Ja, precis. Mm. Du, vad skulle du säga om din mamma? Hon är en kämpe, jag tror. Hon är kämpe och en förebild för, jag tror, många kvinnor som har det tufft. Och ensamstående och många barn. Det finns, ja, det är personer som har skrivit till mig bara från ingenstans och bara, ja, vi använder din mamma som inspiration för att fortsätta leva och med en massa tacksamhet och glad för den styrkan de har fått in och se mamma tidigare hos dig till exempel. Men du är den som har gått laglig väg. Du har hela tiden sett till att göra de här sakerna som mamma ville, nämligen plugga. Mm. Hon var ganska sträng med tider och du bodde ensam med henne då. Ja. Men det var ju kriminalitet runt dig med också. Ja, men jag tror att alla unga busar vid en viss stadie. Liksom. Mm. Det miljön vi kommer ifrån. Vi såg inte det på samma allvarliga sätt som någon annan gjorde. Och sen handlar om vilken nivå man ligger på. Sen växer man och bara, okay, man hittar det här vill jag göra. Eller typ jag vill plugga vidare. Eller jag vill hålla på med sport. Eller... Vad var det som gjorde då att du kom in på rätt väg? Var det idrott? Alltså idrotten under ungdomen, ja, det höll en liksom. Det tog upp all tid. Mm. Så här, det är nu när man är äldre man inser så här. Går du bara i... Typ, om du går i skolan och slutar skolan och pluggar liksom. Alla säger att det ska vara så tufft. Men har du ett bra schema där du pluggar 1-2 timmar per dag. Det betyder att du har massa död tid. Mm. Då är det bra att hålla på med sport. Jag tror sport öppnar vägar till att göra andra saker i livet. Vad gjorde du? Jag spelade basket. Mm. Jag har alltid varit aktiv med olika. Jag spelade fotboll. Jag dansade. Sen gick min pappa bort. Så var jag borta från fotboll. Jag satt på dansskola också. Ja, då var jag borta från fotbollen ett tag. Sen hittade jag basketen liksom. Mm. Och sen skadade du knäna, va? Mm, precis. Och då blev det musik. Musiken som den har alltid varit där vid sidan. Liksom. Mm. Jag har alltid uppträtt sen jag var 10-12. Men jag tog aldrig på allvar. Det här som händer, som din mamma berättar, när din bror, din storebror, blev skjuten och dog. Mm. Hur har det påverkat dig? För han var viktig för dig. Ja, liksom, vi har alltid haft ett speciellt band sedan jag var liten.
som jag var den yngsta. Och han, nyfödd. Ja, så, det, så här, många av mina minnen är med min bror från det, så här, första gången jag drog till badet och var på Basel. Så det, den rollen min bror hade var att han var med pappa. Det, så som mina vänner hade typ så här, om de hade gjort problem eller kaoset i skolan, ville inte komma hem för pappa skulle vara sur. Så där var min så där var banden mellan han och mig och tror många av de andra familjen. Det var inte storbrorsan, det var farsan. Så ja, farsan kommer komma hem och kommer bli sur. Det var så uff, jag går inte hem idag. Mm. Det går inte. Men du, han dömdes för rån, han var inblandad i grova brott. Vad tänkte du när du var liten då, när du såg det? Du vet, som jag sa, eftersom han hade han hade farsa rollen, så det var aldrig, jag fattade aldrig den grejen. Mm. För min bror skyddade mig. Mm. När min bror kom hem, när min bror kom hem var det med, hur har du gått i skolan? Har du fått VG? Har du fått MVG? Kom, ska vi gå och köpa basketskor? Kom, ska vi köpa leksaker? Mina första leksaker, min första mountainbike-cykel, det var min bror. Mm. Allt var min bror. Och den världen skyddade han mig ifrån. Så utåt, det, man hörde det ena och det andra. Det var förrän man blev äldre man fattade saker och ting. Men då, han var som en förälder, för han satte mig ner och pratade med mig. Mm. Det också var så speciellt med min bror. Det var att han kunde sitta med en och prata med dig ärligt om saker och ting. Finesse, varför tror du att dina syskon och andra hamnade? Eller vi tar dina syskon. Varför tror du dina syskon hamnade i kriminalitet? Jag växte inte upp på den tiden, men jag tror det var en tuffare tid. Alltså inte att miljön var mycket tuffare, men jag tror också så här, när min bror hamnade på hem, på den tiden var det inte så mycket. Det var liksom så här, om vi LVU hem och allt så här, placerat som det är nu. Så du sattes ihop med alla. Mm. Vare sig det var någon som har mördat eller gjort någonting värre. Och jag tror där byggdes just den generationen det kommer ifrån. Och jag tror min pappa var inte världens bästa pappa heller. Jag är väldigt glad att jag fick komma hem till er och sitta här vid köksbordet. Ja. Jag vet att det är tungt många dagar, Helena. Mm. Men du har också en fin son här. Och andra, både barn och barnbarn. Ja. Tack för att, och lycka till med din karriär. Tack så mycket. Ja, jag tackar jättemycket. Så såg det ut alltså hemma hos Helena med sonen Finesse. Ja, vad säger ni? Thomas Tobé, Ibrahim Baylan, vem vill börja? Jag måste säga att jag känner ju verkligen med Helena. När jag tittar på henne så känner jag verkligen igen hennes historia. Att komma till Sverige med drömmen om att barnen ska kunna få en helt annan möjlighet än man själv fick. Det var precis samma dröm som mina föräldrar ungefär samma tid kom till Sverige. Och bosatte oss också på en av de här segregerade i de här utsatta områdena med allt vad det innebar. Och i början känner jag att det är fantastiskt, men sen inser man ju att här finns också många problem. Va? Och det att ha föräldrar som verkligen försöker hålla en pris som Helena har försökt göra på spåret och ta tillvara de här möjligheterna. Det är i alla fall min erfarenhet från den, min egen uppväxt, att det spelar oerhört stor roll huruvida det går eller inte går. Och när jag lyssnar på henne så känner jag verkligen med henne. Att se den här utvecklingen, det ska ju inte någon förälder behöva göra. En lite spontan känslomässig kommentar från dig bara. För sen ska vi gå vidare, för ni är ju politiker. Vad ska man göra åt det här då? Men det är klart att det här är liksom man känner ju med Helena och det är en väldigt stark berättelse. Och problemet är att det är ju väldigt många mammor. För jag skulle faktiskt vilja säga just mammorna som han möter i de utsatta områdena som är väldigt frustrerade över att väldigt mycket av deras, framförallt unga söner, så lätt kan sugas upp just nu i kriminalitet och att man upplever att man har väldigt lite stöd från samhället att kunna möta det här. Alltså, många mammor gör sitt yttersta, men det räcker ändå inte till. Hörrni, vi ska titta lite grann på vad man då skulle kunna göra bättre. För det är ju väldigt allvarligt läge i många förorter. Alldeles strax är vi tillbaka.